Hej allesammans och välkomna till en ny video. Och i år är Zalando tillbaka. Det här är alltså Zalando Beauty och det är deras egna adventskalender, fullsmockad med smink och skönhet ifrån Zalandos egna sortiment. Och jag är så taggad. Alltså för 2 år sedan, då släppte Zalando bara out of the blue en helt fantastisk kalender. Alltså wow. Och förra året hade de en kalender men den skickades inte till Sverige. Och jag tänkte, det blir inget med det något mer, de har slutat skicka till Sverige. Och sen i år, så bara droppar den här in. Det här är alltså Discover Beauty av Zalando. Och jag är så taggad. Den är så fin. Om du inte vet vem jag är, vem är denna kvinna som dricker julmust, som öppnar dessa adventskalendrar. Nu ska jag smaka. Julmust. Okej. Den här kvinnan heter Margareta. Så här år köpte jag över 100 adventskalendrar for your entertainment and pleasure. Jag hjälper er alltså att hitta de bästa adventskalendrarna på marknaden. Och idag ska vi alltså dyka in på Zalando. Och jag är så himla taggad på den här. Det har varit några riktigt bra adventskalendrar i år, men jag har längtat efter Zalandos igen. Just eftersom den var så vansinnigt bra för 2 år sedan, så har jag otroligt höga förväntningar. Tryck på prenumerationsknappen om du ännu inte gör det. Snälla rara, jag är, om jag får säga så själv, otroligt rolig och underhållande. Nu öppnar vi Zalandos adventskalender 2023. Det går bra nu. Vart börjar vi? Ska vi börja bakifrån den här gången? Vi börjar på 24. Luring! Vi börjar på nummer 1. Lucka nummer 1 är... we have a full size ifrån Tanologist, som vi fått deras face och body drops. Det här är alltså brun utan sol, det här är medium varianten. Det är 30 ml och man droppar alltså in lite i sin moisturizer och smetar in sig. Jag har inte testat något från Tanologist, men jag ser märket dyka upp lite där och då. Det kliar under min tutte. Nej, men lite då så dyker den liksom upp. That's nice. Okej. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så har vi Kiko. Och jag älskar Kiko. Jag tycker att det är ett superroligt märke. Det här är deras Jelly Stylo i 509. Vad är en Jelly Stylo? Kiko finns ju inte längre. Det är ett läppstift. Finns inte längre i Sverige. Alltså den svenska förlängen har liksom konkat. Men du kan beställa Kiko från deras egna hemsida. Du kan beställa på Zalando, säkert på fler ställen. Och vi har fått då ett läppstift här. Hur fin färg. 509. Jävligt fin färg. Vilken höstig färg. Okej, den där ska definitivt stanna i Maggisens hem. Det kan vi bara säga. Okej. 2 luckor in. 2 fullstorlekar. I'm very excited about it. Alltså. Nej. Vad öppnade jag för något? Oh my god. Jag har redan fluffat upp det på lucka nummer 2. Här är lucka nummer 2. Nu såg jag 16! Såg ni också 16 nu? Oh my god, jag vill öppna nummer 16 igen. Okej. I lucka nummer 2. Nu syns den igen. Inte så bra. Inte så bra system att de ramlar ner och syns då. Men där har vi också det här. Vi har pratat om det förut. Jag är så jävla färdig ampullad nu så det finns fan inte. Det här är Babouche ampuller. Vi har fått deras Perfect Glow. Och det här är alltså en 7-dagars behandling eller en special occasion lystergivande variant. Man tar en sån här, man knäcker dem med den här lilla applikatorn. Ser du med handen, klappa in. Glow, glow, glow. Och jag vet att de här Babour jag vet att de är så populära. Och ni håller inte alltid med mig när jag säger det, men jag tycker, jag är så jävla färdig ampullad alltså. Det är mitt nya favorit uttryck. Jag har fått så mycket ampuller. Och det är inte bara så att vi bara får ampuller i adventskalendern. Vi får det i mystery boxes, i glossy boxar, i gåvor på köpet. Alltså, du vet, jag skulle kunna använda en ampull varje dag i hela mitt liv, i den mängden som jag får dem. Och jag är lite så här, vi får dem i så stor utsträckning, eller i alla fall jag, att jag får dem i så stor utsträckning att jag säger, vem köper dem då? För att vi bara får dem ju. Men de här i alla fall är glow-varianten. Och är det någon som jag skulle använda, så är det nog just lyster-varianten. Och nej, jag har inte satt 2:an bak och fram. Då kommer jag snart förvirra. Så okej, då har vi öppnat 1, 3, 2. Det är sen gammalt, det är bra ordning och så. Och så tar vi då lucka nummer 4. Wow! Vi har lite way. No way.
Wei. Wiwawi. Ifrån märket Wei. Jag vet att, alltså, jag hade aldrig uttalat det här Wei. Alltså jag hade aldrig sagt Wei om jag inte visste att det uttalades Wei. Och nu kommer någon säga nej. Man säger Wiwawi. Men hur som helst så är det i alla fall en leave-in conditioner. Och gud, jag är så fjantig idag. Det är sockerdrick, kan jag inte säga, men det är det inte. Det är julmusten som har dragit ut all vett ifrån huvudet. Men Wei är ett jättebra hårvårdsmärke. Juligt till och med faktiskt. Och kul med ett litet leave-in balsam. Och det är en 25 ml flaska. Inte jättestort, men väldigt drygt. I know, because I have tried before. 5. Ooh, we got some MAC eyeshadow. Åh, nu satte jag inte den tillbaka. Och då kommer jag snart bara, har jag inte öppnat nummer 5? Ifrån MAC så har vi fått en eyeshadow i färgen Omega. Det här är ju en makeupartist favorit, kan jag säga. Det är en matt skugga. Och den är sådär, du vet, neutralt ljus beige. Eller taupe skulle jag kanske säga den. Otroligt fin transition shade på locket. Very pretty. Hade jag önskat att vi skulle fått något lite roligare ifrån MAC Cosmetics? Absolut. Kan man få som man vill alltid? Nej, det kan man inte. Det är okej. Gud, det är mycket drama i det här hemmet idag. Hela jag är en dramaspäckad späckis idag. Lucka nummer 6. Ooh, jag har aldrig sett den här produkten innan. Det här är ifrån NUX. Och det är ett franskt hudvårdsmärke som har väldigt mycket fokus på honung. Och det här är deras Firming Radiance Cream Wrinkle Correction i 15 ml. Har ej testat alls. Men det står ju Glow Lift, det är allt vi vill ha, eller? Okej, lite medioker nu en stund, men kom igen nu. Jag vet att Zalando kan bättre. 7:an va? En till Sparkle Eyeshadow. Och den här gången har vi fått den ifrån Bobbi Brown. Det här är deras Luxe Eyeshadow Rich Sparkle i färgen Moonstone. Jag vet ju redan att den här kommer vara fin. So fancy. Fancy schmancy. Oj. Ser ni det här glimmeluringen, eller? Som den skatan jag är, så är det här något av det snyggaste jag sett i mitt liv. Jag vet inte varför jag vill lukta på den, men den ska på mitt öga. Kanske redan idag. Det är inte omöjligt. Jag har skatat runt på nätterna innan. 8? Är det 8? Ja. Vi har fått en från Hello Sunday, som är ett väldigt populärt solskyddsmärke. Så vi har fått en Mineral Eye Cream med SPF 50. Inte ofta som jag ser en ögonkräm. Alltså som är SPF 50. Jag kör bara min vanliga solskydd all over the place. Och det är kanske inte helt dumt att köra en specifikt för ögonen. För att man har ju mycket känsligare hud runt ögonen. Och många kan få irritation av det. High protection all year around. Så snygg förpackning också. Och jag älskar ju en full storlek. Okej, good for us. Är vi på 10? Ja. Nej, det är vi fan inte. Säga. Åh, du är så liten, Lumine. Jag kan knappt läsa på dig. Lumine. Från Lumine. Jag har redan öppnat deras adventskalender i år, som ni kanske vet. Det här är deras Aqua Serum, det är deras Nordic Hydra-serie, som är deras fuktserie liksom. Och det här är då alltså deras fuktserum. Det är 8 ml, så det är ingen jätteliten serumflaska, absolut inte. Men den ser ju så bebis ut. Nu är det en hund här nere. Han ser ju så bebis ut. Nu var det 10. Den är stor. Rituals. Har vi fått deras Ritual of Karma, deras body scrub, softening body scrub. Vad får ni lite i? Den är plomberad såklart. Jag gillar ju verkligen Ritual of Karma. Gud vad den är rinnig. Det brukar inte Rituals, kolla. Det brukar inte Rituals vara, men det har varit ganska varmt här idag. Kanske har de ställt den här kalendern någonstans för att koka i något hörn. Rituals body scrub. Än så länge har vi 3 smink, 1 hår, 1 brun utan sol, 4 hudvård. Den där matten går inte ihop, va? 3 smink, brun utan sol, hår, 5
hudvård. Eller en kroppsvård rättare sagt i och för sig. The math is mathing. 11. Jag har också öppnat Bioterms adventskalender i år. Jag tror att ni allihopa förstår mina känslor med Bioterm vid det här laget. Men det här är Bioterms Hydrol Plump Gel. Och det är från deras Plankton-serie. Och det är en moisturizing gel. Så det är en ganska... 20 ml är ganska stort ändå. Men det är en ganska... lätt dagkräm. Som ska vara lätt och inte för fet för en combination till oily skin. Vad fan var det jag öppnade nu? 12 ska vi öppna nu i alla fall. Här har vi från Kores. Det är ju ett grekiskt märke om inte jag missminner mig. Det här är deras Nourishing Probiotic Gel Cream i 20 ml. Jag vill bara säga det att här på tre luckor, väldigt kort inpå, så fick vi tre stycken mini dagkrämer. I relativt samma anda. Låt oss säga så här, att det året där Zalando var överdrivet bäst, deras storhetstid är definitivt över. Jag säger inte att den här är dålig hittills, för det är den inte. Den kostar ungefär 1300 tror jag att jag betalade för den. Men jag förväntade mig stordåd. Jag förväntade mig orgasmer liksom. Okej, det vill jag ta i, förlåt. Men, ja, så är det. Ooh, vi har fått en Baby Beauty av Jocion, deras SP50. Den här hade jag ju hellre haft i fullstorlek än till exempel Hell of Sunday. För det här är en av de bästa solskydd på marknaden. Den är så bra, det är ett relativt nytt K-beauty-märke. Eller J-beauty, är det koreanskt? Jo, men det är väl det. Jo då, koreanskt. Jag tänkte att det var japanskt. Och jävlar, det är julmusten. Julmust, det är min första julmust för i år. Älskar, den här är jättebra. 14. Här har vi en penna. En fullstorlek kanske. Gud vad jag hatar de här små pappersfjongarna alltså. Det här är ifrån Kiko också. Jag älskar ju inte när det är från samma märke, alltså i flera olika luckor. Då tycker jag att de ska slå ihop dem på samma. Med det sagt så är det här en av deras Fusion Lip Pencils. Och den här färgen ser ut, ni ser här på baksidan lite kanske, som att den kommer matcha. Fick vi inte ett läppstift från Geico? Var det inte den här kalendern eller? Jo. Jag tror att den här kommer matcha läppstiftet. Det ser ut så. 15. Revolution. Vi har fått det från Makeup Revolution, deras Brow Soap plus Care. Så det här är alltså en fullstorlek Brow Soap för brynen alltså. Och så ska den ha lite olja och så i sig. Så brynen mår bra. Men det är en fullstorlek. Liten tvålig luring. Jag har inte testat just den här tvålig luringen ifrån Makeup Revolution. Jag är inte heller så mycket brow soap, jag är ju en vax eller gelé kind of girl. Nu är jag för övrigt helt tillbaka på NYX Brow Glue. Vad den är bra, jag glömmer alltid bort den emellanåt. Kul, fullstorlek sminken då, det tror jag många kommer tycka om. 16, det var den här jag såg innan ju. Kolla, vi har fått en fullstorlek från det svenska märket Swede. Och det känns något, det är något speciellt tycker jag när ett svenskt märke gör så bra ifrån sig som Swede tycker jag. Det här är deras Moon, eller Cloud Mascara, förlåt. Jag tänker alltid, jag skulle alltid säga Moon, men det är klart att det är Cloud. Och det är färgad i svart. Och den här är faktiskt superbra. Det är inte min absoluta favorit, men det är definitivt en bra, det är definitivt en bra mascara i fullstorlek. Än så länge så är det mycket smink alltså. Vi är ändå uppe i majoriteten smink. 3, 4, 5, 6 sminkprodukter. Varav allihopa är fullstorlekar. We love that. 17. Den här kommer många av er tycka om. Ifrån Bioma. Så har vi fått deras fullstorlek. Brightening serum. Det här är alltså ett serum som har både ceramider och niacinamid i sig. Hjälper till för hudpigmenteringar, bygger upp huden, stärker huden som ceramiderna. Och den här har jag sett så mycket bra med, jag har inte testat den än. Åh, min lilla kanelbulla har lagt sig här nu. Så himla roligt verkligen. Brightening serum. Fullstorlek ifrån Bioma. Makes me very happy. 18. I 18 så har vi från märket Pi, deras Detoxifying Overnight Face Oil. Och Pi är något väldigt, väldigt dyrt. Det här är 10 ml, men det är en olja så du behöver liksom en droppe eller två liksom.
En olja helt enkelt. Och vad som är detoxifying i den här, du vet bara paj, det vet inte jag. Men det är en olja. For the face. 19. Går det inte bra? Ligger inte bra i tiden? Oh, here we go! Vi har fått jättelyxiga Augustinus bader. Det är ju ett extremt luxurious märke. Och vi har fått deras The Rich Cream. Jag kan säga det om ni är hudvårdsintresserade och aldrig har hört talas om Augustinus bader innan. Det måste ni ha gjort, för jag har öppnat så många kalendrar där vi får så mycket produkter från dem. Så är det ett extremt intressant märke utifrån hur de har utformat sitt hudvårdsmärke. För tanken är att du ska använda så lite produkter som möjligt då, för att de är så inkluderande i sitt sätt. Ja, det är väldigt spännande i alla fall. Väldigt lyxigt, väldigt lyxiga flaskor. Och min vän kommer att bli mycket, mycket glad. Vilma heter hon. Hon kommer att bli mycket glad, för den här lägger jag i lilla Vilma-högen, för hon älskar den här. So, good for her. Congratulations, bae. Nu ska vi se. 20. I nummer 20 så har vi en fullstorlek eyeliner. Och vi har fått en fullstorlek eyeliner ifrån, du vet, det här jävla märket som vi aldrig kan uttala. Mina, kanske. Jag vill säga Trina, men det är aldrig rätt. Men det är alltså en trea. Och sen är det Ina. Och jag kan aldrig säga, en del säger Mina, en del säger jag vet inte fan. Men det är i alla fall en fullstorlek 24 timmars liquid eyeliner. Och vi älskar fullstorlek sminkprodukter i det här huset. Och jag vet att det är många som kommer att säga detsamma. 21 är bra stor alltså. That's what she said. Och det är något stort här i också. Och det är, oj oj okej, det här tror jag att många kommer tycka om. Det här är verkligen ett TikTok-märke som många tycker om. Det är Coco and Eve. Och det här är deras Glow Figure Whipped Body Cream. Åh. Och ni vet, åh. Åh jävlar. Vad gott. Kolla konsistensen. Jag måste nu, det här ska jag 100% behålla. Jag ska inte ta för mycket om den är för fet. Åh. Snacka om fet. Okej, jag ska smeta in hela min kropp med den här efteråt. Oh my god, Coco and Eve, you did this. Glow Figure, Tropical Mango, Whipped Body Butter, Ultra Nourishing. Love that for me. Alltså, det luktar så gott nu, ni vet att det finns ju ingenting som får mig att stonka och stöna så mycket i de här videorna som när jag luktar gott och när det är feta krämer alltså. 22. Ifrån Upcircle så har vi fått deras Face Scrub med kaffe. Och rosehip oil. Gently exfoliate. Det finns ingenting gently exfoliate med en kaffeskrubb. Citrus och kaffe ihop. Inte tvärgott alltså. Fullstorlek gissar jag att det här är. Personligen hade jag inte använt en kaffeskrubb i ansiktet. För att det är bra rivigt. Är det. Men absolut. Jag vet att många gillar det. Jag brukade gilla det. Men inte längre. 23. I lucka nummer 23 så har vi en fullstorlek igen ifrån Madara. Och det är deras Reface Sleep och Peel Overnight Serum. Jag vill veta på vilken sätt den kommer exfoliera mitt ansikte. Den har lite fetare grejer som eller liksom lite nourishing grejer som typ jojoba och så, glycerin. Men den har lactic acid ser ut att vara. Så jag gissar att det här är en ganska mild exfoliering, men jag är inte säker. Men det är alltså en exfoliering, nu river jag kalendrar under mig här. Det är i alla fall ett exfolierande serum till kvällen. Och sen ska vi se det var i lucka nummer 24. Kom igen, för 2 år sedan var det en Foreo. Det är lucka nummer 24. Nej. Oj då. Alltså vi har fått den här en annan kalender. Det här är så himla tydligt att Pixie vill ha bort sitt stock. Du vet att jag älskade, eller jag älskar fortfarande Glow Tonic från Pixie. Det här var från Pixie och Hello Kitty kollektionen. Och det är den här jättegulliga, ni vet. Hello Kitty locket liksom. Med det sagt så, jag tror att det här är tredje kalendern kanske som vi får den här i, vilket betyder att de har haft sjuka mängder stock som de har behövt att bli av med. För att de inte har sålt. Och ja, är det spårades? Limited edition, jo. Bra sätt i och för sig att få bort stock så att man inte behöver slänga saker så. Det är ju bara förpackningen som är, alltså Glow Tonicen är ju lite populär som den alltid har varit. Jag bara önskade att det var något lite roligare i lucka nummer 24. Det här är absolut inte en dålig adventskalender. Det här är till och med en ganska bra kalender skulle jag vilja påstå. Det är mycket fullstorlekar.
Det är mycket fullstorlekar i smink som jag vet att många av er tycker om. Men personligen, om jag hade valt det som finns i lager nu och jag hade sett den här, då hade jag hellre varit till exempel Lycomiporia som jag tror är i lager när ni ser den här videon och så. Jag hade liksom hellre valt typ den eller Banger hade slutsålt va, eller Nordic Feels mitten är också jättebra, den kostar ungefär så här mycket. Jag tror att jag hellre hade valt dem än den här, men det är inte en dålig kalender. Och jag tycker att det är jättekul att Zalando igen skickar sin beautykalender till Sverige. Så superbra jobbat får jag ändå säga. Kul att ni ville titta på dagens video. Glöm inte bort att tävla på alla mina tävlingar som är på diverse videor. Och glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Så syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Okej?